Alternativ 1, det är det billigaste. Men 2.2 här, den paragrafen var... Hej Sammy! Tjena Baba! Ursäkta Baba. Hejsan. Hur är det, bra? Ja, absolut. Kolla, jag har hämtat fisken. Okay. Du kan göra kvällen. Jättebra de här. Tack så mycket, vad fin. Glöm inte att göra kryddor och salt. Okej. Okay. Hur är det Amanda? Ja, det är bra. Det är bra. Hon jobbar nu. Varför jobbar? Jag sa att du får inte jobba. Hon hade bebis. Du går inte jobba. Måste vila. Det är lugnt, farsan. Det är lugnt. Jag jobbar nu. Kan vi ta det här sen? Okej. Okay. Du vet, finns patatis också i pussi. Det glöm inte jag. Okej. Okay. Mm. Fisken är bra, du. Tycker du om fisk? Ja, det är gott. Du vet, vem äter fisk mycket? Du vet, han lever många år. Blir man gammal? Nej, nej. Blir inte gammal. Bara lever extra. Mm. Ja, okej, okay, Sami. Vi ses ikvällen. Hej då. Hej, baba. Ursäkta, det är min första det där. Ja, jag förstår. 2.2. Ja, sorry. Precis, 2.2.